FNs klimatpanel IPCC har sammanställt det senaste kunskapsläget om klimatförändringar och utsläppsminskning. Nära 300 medförfattare har tillsammans sammanställt fakta från över 18 000 forskningsrapporter. Det här utgör en mycket viktig kunskapsbas för vad mänskligheten behöver göra för att minska utsläppen. I denna intervjuserie får du träffa fem personer som bidrar med sina perspektiv på klimatomställningen. Vad behöver vi ta med oss från IPCCs rapport om utsläppsminskning? Hur går utsläppsminskningen i Sverige? Vad görs inom näringslivet för att Sverige ska nå klimatmålen och vad är konsumentens roll? Omställningen i näringslivet den är central för att Sverige ska nå klimatmålen. Så låt oss titta närmare på vad som görs inom svenskt näringsliv för att ta stora kliv framåt och nå klimatmålen. Naturvårdsverket har träffat Svante Axelsson som är nationell samordnare på Fossilfritt Sverige. Alltså Det som gör att de här företagen kan bli fossilfria, det är ju tre orsaker framför allt. Det är ju bytet till biobränsle mot fossilt. Det är att använda el istället för fossilt. Och Det är energieffektivisering. Det är de tre lösningarna som man har på fossilfriheten kan man säga. Och det här gör ju att vi kan få fram då världens första fossilfria stål. Om man ser på vilka globala konsekvenser det här har. Så ser jag att det är två, två effekter. Dels är det att Sverige nu kan visa, bevisa att det går att öka välfärden med hjälp av fossilfrihet. Det är inte bördefördelning som man säger i klimatförhandlingarna. Det är inte kostnader i första hand utan det är intäkter man pratar om. Så vi har gjort en, en, ett mindshift kan man säga. Från bördefördelning och kostnadsfördelning till att se nu på hur kan vi öka lönsamheten i svenska företagen. Det är företagsekonomisk approach. internationell ekonomisk. Det är den stora förändringen. Det andra är att vi då också forcerar teknikutvecklingen. Så vi kan exportera lösningar tidigare till världen genom att vi har ett träningsläger som heter Sverige. Och där har vi tagit fram exempelvis då hybrid som är det första fossilfria stålet i världen. Och det var en helt ny teknik. Det är ju masugnen, tusen års teknik, lägger vi av med. Och så använder vi vätgas för att få bort syre i järnet och i stålet. Och Den här vätgaslösningen sprider sig nu enormt snabbt i världen. Det man tidigare att man har tänkt sig kanske fixa fossilfritt stål genom att fånga in koldioxid. Men ändå använda kolet i botten. Så nu tänker man, nej CCS, alltså Carbon Capture Stories. Fånga in och lagra koldioxid. Den metoden är för dyr och för osmart. Istället för den svenska modellen med att använda vätgas. Så det är både att visa att det går att skapa ett välfärdsland. Med hjälp av fossilfrihet, inte tvärtom. Och Det andra är tekniken som vi tar fram då kommer snabbare kunna spridas till andra länder. Alltså många tror ju att man inte vill sprida den svenska tekniken för att då tappa sin konkurrenskraft. Men Det är precis, ja, i alla fall inte det man, som man kommer upp utan SSAB är en ganska liten stålproducent i världen. Och De upplever enormt tryck på efterfrågesidan. En överraskande snabbt tryck. Därför har de också tidigare lagt sina målbilder för att SSAB och det företaget hade tänkt att vara klimat eller fossilfria 2045. Nu la man fram det 2030. 15 år tidigare. På grund av det enorma gensvar man fick från marknaden. Och då kom ju frågan till SSAB, ska vi inte ta det här hemligt? Nej, Alltså marknaden är så gigantisk så att kan fler sno våran teknik så det är det bra för världen och vi är inte ett Det är den bilden jag får av SSAB. Så att världen är en sån enormt snabb transformation. Att Det är ingen liten marknad vi måste säga, vårda. Utan det, det finns plats för många goda konkurrenter i världen. Så från början, Hindren som man har tänkt sig att man skulle ha när man drog igång det här det var ju att det skulle vara för dyrt. Eh, när skulle tappa konkurrenskraft, det skulle minska sysselsättning. Det var den gamla bilden. Eh, och Då var det också snack om att vara globalt kostnadseffektiv. För Sverige har kommit så långt Så att om vi går ytterligare på den fossilfria resan så kostar det för mycket för samhället. Och därför skulle vi hellre investera i andra länder. Så lät det för tio år sedan ungefär. Global kostnadseffektivitet. Det var ett nationalekonomiskt makroperspektiv. Idag är det ju inte så. Idag vill man alltså investera ganska dyrt. Det är inte billigt med fossilfritt stål. Det är inte billigt att ta fram nya batterier. Men det intressanta är att marknaden har vuxit så snabbt att man kan få betalt. Man kan alltså sälja 25% dyrare stål idag i konkurrens med de som inte då har fossilfria produkter. Så att det finns en betalningsvilja som ju Greta och andra har hjälpt till att sprida. Att sjukdomsinsikten är så hög. Att man vill betala för fossilfriheten. Och de hinder som då dyker upp är inte konkurrenshindren i första hand. Utan det är ju att det ska få fram elen i rätt tid till rätt plats. Den absolut största hotbilden att inte hinna med att dra ut kablar och ledningar och få fram kanske uppemot dubbelt så mycket el. Så att det är en växtverk i energiomställningen som är ett hot och ett hinder. Det andra som är kanske Ännu större enligt mig är nog kompetensbristen. Vi behöver så mycket kunnigt folk i ett vätgassamhälle, i batteriindustrisektor, ingenjörer, kemister. Alltså you name it. Det är sån brist på kompetens. Elektriker, solcellsinstallatörer. Vi har en enorm brist på kompetens. Så Det är nog den flaskhalsen som, som många nu lyfter fram som en av de mest akuta. Så Givetvis är det ju konflikter när man går ifrån teori till verklighet. Eh, när färdplanerna kom fram, de här 22, så var väl nästan alla jublade och tyckte det var otroligt spännande att industrin är så i, i framkant och så proaktiv och ser att man kan bli fossilfri. När man sedan gör genomförandet av färdplanerna då kommer man ju ner i marken och möter lokala konflikter. Så att man ser ju idag att vi har konflikt både med, med miljörörelsen i vissa fall. Hur mycket gruvor ska vi ha? Med samerna med försvaret, med bönderna till viss del. Hur många elledningar ska vi ha i landskapet? Så, så fort man går ner i backen så finns det förstås intressekonflikter. Och därför måste ju den här Sverigeberättelsen vara så tydlig att det här är en gemensam framtidsresa vi gör tillsammans. Och då måste ju alltid några ge och ta lite. Utan den legitimiteten, utan den starka visionen att vi ska lösa mänsklighetens ödesfråga. Utan den, utan den bilden, utan den visionen, så blir varje liten konflikt stor. Utan vi måste se helheten. Och alla måste bli duktigare i att utveckla gruvor, utveckla skogsindustrin. Det är inte bara att fortsätta som förut utan alla måste bli mer hållbara i resan mot inte bara fossilfrihet utan också en hållbar värld. Så här, här är vi inne i en ganska intressant process just nu tycker jag. Eh, vindkraftverk ska vi ha. Var ska de ligga? Vi behöver ganska många fler. Ska de som bor på orterna få tillbaka lite intäkter så att de kan tjäna på att ha vindkraft? Hassbaserad vindkraft, hur gynnar det fisket? Det kanske är positivt för mångfalden i havet med lite skyddade zoner där man inte kan fiska ut eh, havet för mycket. Så att det, det, det jag tycker där är jag just i mitt jobb just nu är inne i. Att möta aktörer, samla dem Försöka skapa konsensusytor där man ger och tar och ändå kan komma framåt. Så att det finns konflikter. Inte så mycket konflikter mellan branscherna tycker jag. Det är nog mer värdekedjor. Där är det en ny logik som uppstår. Det är att man de kan tjäna marknader tillsammans. Och Det är det något som har chockat mig mest. Att man nu kan liksom bygga en batterifabrik. Peter Karlsson har aldrig gjort batteri förut. Han kan få ihop 40 miljarder och gå till banken och få till en fabrik. Hur kunde det gå till? Jo det var ju att Scania och andra, Volkswagen och andra gick in och stöttade och sa att vi kan köpa batterierna innan de är producerade. Och Då fanns det ett förtroende och ett riskminimerande koncept. Så att det här med take-off avtal som det heter, att man ska köpa produkterna innan fabriken är äh, uppsatt. Skapar en ny logik för att bygga industri. Så värdekedjorna är Kompisgänget som delar på risk och möjligheter. Och I den här nya kaotiska världen efter pandemin och nu Rysslandskriget så upplever jag att många företag vill säkra upp sina underleverantörer, sina, sina kunder som har en ganska säker värdekedja. Och det här gynnar industriomställningen. För det finns betalningsvilja längst ut hos kunderna. Alltså det finns ju konkurrens. Alltså konkurrensen dyker ju upp och det är därför vi också tagit fram strategier i Fossilfritt Sverige. För att lösa konflikter. Färdplanerna var den första skissen. Summerar man dem så gick inte pusslet ihop. Och det som verkligen blinkade rött var ju att alla vill ha bioresursen. Vi har inte så mycket bioresurser, inte ens i Sverige. För att mätta efterfrågan i de här 22 färdplanerna. Därför gjorde vi en biostrategi och säger, kan, vi få, kan vi pruta lite på efterfrågan? Ska det verkligen ha så mycket i värmesektorn? Och då backade värmesektorn och sa nej, det har du nog rätt i med tanke på att flyget vill ha biodrivmedel och betalar så mycket mer än värmesektorn så kommer inte vi orka köpa så mycket bio som vi trodde. Så vi backar ner i vår efterfrågan. Elektrifieringen av lastbilar och personbilar går mycket snabbare än man trodde när man gjorde färdplanerna. Och då behöver inte de ha så mycket bio. Så vi, vi försökte få ihop ett pussel och det fick vi faktiskt ihop ganska väl genom att skogsindustrin själv backade. Eh, trafiksektorn backade och eh, värmesektorn. Och då fick vi ett hyfsat pussel eh, utifrån eh, det biobehov som de finns kvar i färdplanerna. Plastindustrin exempelvis ser att de kan ju börja med cirkulär plast, alltså göra Och Det är ganska mycket dyrare plast. Men om man då tänker så här, hur mycket dyrare blir ett kilo lego om man köper det? Om man skulle ha cirkulär plast som är plast från plast. Det är mycket dyrare plast. Men hur påverkar det konsumentens betalningsvilja att köpa lego till barnen? Ja, det kanske är 2-3 i ökad legokostnad. Det tar en barnfamilj ganska lätt. säkert om man vet att det är fossilfritt. Samma är det med stålet. Det är 25 dyrare. Hur påverkar det om jag ska köpa en personbil med fossilfritt stål? Ja, det kostar lika mycket som ett extra USB-uttag i baksätet. Så att för konsumenten så påverkas det inte jättemycket av en dyrare fossilfri råvaruleverantör utan det är råvaruleverantörernas interna konkurrens som är jobbig. Cement, stål. Men kan de då bygga värdekedjor och få kundkontakt så kan de få en lönsamhet i de kanalerna. Man säljer inte på bulk, utan man säljer mot riktade marknader som kan ta ut lite extra mot kund, som är marginellt för konsumenten. Statens primära roll i en sån här enormt snabb samhällsförändring, vi har aldrig varit med om förut. Då ska ju staten minska risk, är första uppgiften. För kapitalet finns. Det finns jättemycket pengar som vill investera i transformation. Men de går inte in och tar risk, men de har pengar. Okej, okay, Hur kan man minska risk? Det finns det tre sätt som staten primärt bör göra. Och Det tar vi fram i vår finansieringsstrategi som vi bygger på vad vi har fångat upp av näringslivets tyckande, och åsikter och önskningar. Och Då är det, fixa infrastruktur. Alltså det är järnvägen som måste fungera. Det är vägarna och inte minst då elledningarna. Och skapa också infrastruktur för laddstolpar, vätgasmackar. Det är basuppgiften för en stat. Infrastruktur, gör det. Om ni inte gör det så kommer det falla på punkt efter punkt i genomförandet av färdplanerna. Det andra är som tangerar frågan Ska det ha frivillighet eller ska vi ha politik? Då kan man säga att att göra politik är att skapa marknader. Man lovordar ju reduktionsplikten som är då en tvångskonsumtion kan man säga, av biodrivmedel in i bensin och diesel. Man får ju böter om man inte blandar in en viss mängd. Det har skapat en enormt bra marknad för bioekonomin i Sverige. För Lantmännen, för ST1 och Prim. Då vågar ju de investera i bioraffinaderier. För de vet att det blir sålt. Och Jag tror väldigt mycket på den typen av politik där man kvoterar in cirkulärt material eller det som är önskvärt tvingar man in med lag. Och det är också så egentligen som hela bilindustrin har ställt om och ökat elektrifiering. Det är ju inte frivillighet. Utan det är ju EUs lagverk som tvingar personbils producenterna och lastbilsproducenterna att bli effektivare varje år. Och efter ett tag så gick man över att det här går inte att bli effektivare nu. Vi måste byta system. Och nu lämnar vi förbränningsmotorn och går in i elmotorn. Men återigen, det där är ju väldigt stimulerat av politik. Så att mitt svar är att tydliga spelregler visar att skåpet ska stå. Så förhåller sig industrin till det. Och marknad är ju ganska osäkert. Hög risk. Förbud säger Håkan Samuelsson som då var tidigare VD på Volvo Cars. Det är ett uttryck för att tiden är så knapp. bestämmer så levererar vi. Så att Det här tycker jag går hand i hand med dynamiska spelregler som skapar incitamentkulturer kulturer för, för nya lösningar. Tillbaka till att hur ska staten minska risk? Vi har ju nämnt två stycken. och Den tredje är också att då gå in och visa på hur kapitalet kan Våga ta risk. och Då har vi, då har vi fört in gröna krediter. Eh, då går staten i borgen för vissa eh, affärer. Eh, och Det är ofta inte så dyrt för man får betala för den här borgen. Men man går ändå in och lägger handen på välsigna projekt projektet kan man säga. Och Då funkar risken för då har staten legitimerat investeringen. Så att andra investerare tar rygg när staten har satt sin stämpel på en investering. Även kunna gå in som delägare tycker vi är ett bra förslag. Alltså, alltså gå in och, och äga ett företag i början. Typ Northvolt eller andra företag. Kanske staten går in som delägare och sen hoppar ut efter tio år. För när man hoppar in sådär som delägare då minskar man risken för då kommer allt annat kapital. Kapital vill gärna ta rygg bakom någon stor, tung, risktagande aktör. Så att Det är ett sätt för staten att liksom både fixa infrastruktur skapa spelregler så att marknaden kan bli, växa, som reduktionsplikten. Och Det tredje är att erbjuda finansiella tjänster som gröna krediter, kanske gå in som delägare eller också skapa gröna lån. Så Det är, det är, det är de tre delarna som vi upplever som är det viktigaste för att undanröja hinder. Alltså staten har ju, och det offentliga har ju en enorm viktig roll i en transformativ tid. Den får en starkare roll nu än business as usual förändring. och En viktig del som kommer fram i alla färdplaner vill jag säga. Det är att staten måste vara mycket tuffare och här i offentlig upphandling Det är 800 miljarder i köpkraft. Och om inte de väljer fossilfrihet, ja då finns det ju en, en svagare marknad för de som ligger i framkant och vill erbjuda fossilfria lösningar. så att om inte samhällets konsumtion med skattemedel tänker samhällsekonomiskt så blir det svårt för företagen att, att utvecklas. Så att det är en nyckelfunktion. Och vi har ju fört fram att kanske bör all infrastruktur exempelvis, som är mycket pengar i offentlig konsumtion, järnvägar och vägar, vara fossilfria eller klimatneutrala åtminstone 2030. Då skapar det en marknad för fossilt stål, för, för klimatneutral cement och för, för lastbilar som går på på förnybara eller elektriska bilar. Så att offentlig upphandling är ju en nyckelfaktor. Kommun, region och stat. Jag är oerhört positiv över Sveriges förmåga att bli fossilfritt och klimatneutralt till 2045. Jag tror det blir tidigare än 2045. och Det bör det också bli om man ska vara riktigt ärlig. Det är också intressant att tänka, som jag tänker ibland det som idag händer i Sverige. Jag har jag sagt det typ det jag säger nu. LKAB ska bli fossilfritt, satsa 400 miljarder i att bli fossilfri järnexportör i hela världen. Fossilfritt stål SSAB 2030. Ny stålfabrik, ny stålföretag H2 Green Steel i Boden. Ny batterifabrik i Skellefteå Northvolt. Liquid Wind i Örnsköldsvik ska sy ihop vätgas med gröna molekyler, alltså rökgaser i kombination med vätgas blir metanol. Man gör biodiesel av sågspån i jävle Man ska ha negativa utsläpp på Stockholm ex-regi i Stockholm. Man ska elektrifiera Sverige med snabbförsäljning elbilar, personbilar. Klimatneutral cement ska fram. Jag Har sagt det där för fem år sedan? Att det här kommer att ske. Det här kommer företagen att gå ut och säga. det här har jag blivit idiotförklarad. Så den här omställningen vi just nu gör i Sverige den är historisk och enormt snabb. Med det sagt så är världen inte på väg åt samma håll. Vi är fortfarande på väg åt fel håll i hela världen. Och Sveriges tempo måste öka. Så att lilla Sverigeön, där ser jag mycket hoppfullt på. Och Det är vår rådighet att jobba med det. Det är det vi kan göra. Vi kan inte påverka Xi Jinping så mycket. Och vi kan inte sätta politiker i fängelse om de inte följer Parisavtalet. Utan den makt vi har det är att visa omvärlden att deras mentala inställning är felaktig. Det är mycket lättare nu än 2009 då vi hade klimatkollapsen i Köpenhamn i FN förhandlingarna. Det var en mycket svårare tid att vara optimistisk. Nu är ju de realistiska scenarierna att vi kan klara av det här. Så att jag är väldigt pessimistisk i den meningen att jag ser otroligt dåliga politiska ledare i hela världen. Och jag ser inte att världen är på väg att nå Parisavtalet. Så det är en enorm sorg över det. Men det jag däremot tänker, det vi kan göra i denna världen, det är att visa att Sverige åtminstone och Europa, och jag tror att EU kommer också klara av det här, att ställa om och visa att det finns en ny logik. Alltså Solcellspriserna, vindkraftpriserna, tekniken, vätgas gör det ganska lätt att bli fossilfria. Så var det inte för tio år sedan. Då var det bördor. Nu är tekniken så mogen och människornas värderingar så mogna att teknik och värderingar i kombination gör den här förändringen mycket, mycket mycket, mycket lättare. Och Det är bara frustrerande att känna att inte många länder har insett det.